Thank you.
jävlarna har något på gång. Jag såg en av de små spindelsakerna sätta sig på en generator och lamporna började blinka. Jag kikade på nätloggen och det ser ut som att de försöker rikta om strömmen. Jag har satt stopp för det hittills, men jag vet inte hur länge jag kan fortsätta. Jävlar. Om jag dör, så berätta för Anita att jag älskar henne. Jävlar, de är utanför dörren. Thank you.
Thank you.
Andreas Sjögren. Jag har låst in mig i elcentralen. De där jävlarna har något på gång. Jag såg en av de små spindelsakerna sätta sig på en generator och lamporna började blinka. Jag kikade på nätloggen och det ser ut som att de försöker rikta om ström.
Thank you.
Mm-hmm.